Amen. Idag ska vi predika om land eller folket som Gud glömde. Eller? Det är huvudtiteln, och jag har för säkerhets skull, för att ingen ska gå härifrån och inte ha fått med sig någonting, så har jag en extra titel, en undertitel också. Och det är nämligen bryta upp, bryta ihop eller bryta igenom. Så det ska vi tala lite om här. Och vi låter oss börja lite det här med Gud har inte glömt. Ibland kan vi få för oss att ja, men Gud har glömt. Vi kanske en del tänkte på 70-, 80-talet, 60-talet. Så här. Gud har glömt Sovjetunionen. Gud har glömt Östeuropa. Det är mörkt, det är kallt, det är låst, det är blockerat för evangelium. Men Gud hade inte glömt. Och folk bad, och folk bad, och folk bad. Och sen i slutet av 80-talet så började det spricka upp i järnridån. Och sen har vi fått se fantastiska saker hända. Och likadant så kan man tänka om man ser ut till exempel 10-40-fönstret. Alltså det som är, ska jag säga, Nordafrika och sen genom bort genom Asien. Alltså de mest onådda områdena i vår värld. Och där det är allting där, islam, buddhism, hinduism eller kommunism. Så det finns de mest onådda områdena. Kan man se på de här också? Ja, men Gud har nog glömt de här områdena. Men Gud har inte glömt de här områdena. Det finns ett andligt motstånd, ja. Men Gud har inte glömt. Sovjetunionen är ett väldigt bra exempel på att Gud inte har glömt det. Eller hur? Och nu börjar det hända saker i det här som vi kallar för 10-40-fönstret. Och inte minst i den muslimska världen som är väldigt intressanta. Bara under de senaste 30 åren så har det alltså kommit fler människor till tro i den muslimska världen än under de 1400 åren som var dessförinnan. Och det tyder på att någonting håller på att hända. Och nu för någon månad sedan så var jag med på en samling nere i Medelhavsområdet. Det var så här, tror jag någonstans, mellan 500-600 arbetare, pastorer, predikanter, missionärer som jobbar i Nordafrika och Mellanöstern. Väldigt intressant, och jag ska inte berätta massor med därifrån för det hinner vi inte idag då. Men väldigt intressanta saker som händer i den här regionen. Och då var det en av de här pionjärerna som han har jobbat där, tror jag, 40-50 år i det här området. Och han berättade att han fick ett telefonsamtal från en saudisk sheik som undrade hur det här var med frälsning. Hur fungerar det här med frälsning? Och han var som intresserad av att bli frälst. Och det här, när vi hör det här så tänker vi, oh, kan det hända? Ja, det hände, va? Och så sa han, och förresten, det är inte bara jag som hör dig nu, utan det är 27 imamer som sitter med mig här i ett rum som vill höra mer om frälsningen. Ja, det är wow. Och det är inte utan det är wow. Jag var inte i rummet, så jag tar hans ord på detta. Men det här är en kristen predikant som har jobbat, jag tror 40-50 år, så jag tar hans ord på detta. Så kan man alltid dubbelkolla och så. Men det här är fantastiska saker, och det är tecken på att saker och ting händer. Vi har ett annat land som är sån här helt omöjligt land. Alltså när man hade missionskonferenser för 120 år sedan inför det nya århundradet, nämligen 1900-talet. Då har man sett Afrika öppna upp sig så här fantastiskt då. Och då pratar man om de svåraste länderna, och ett av de här länderna var Afghanistan. Den toppar listan för 120 år sedan. Och det gjorde det för 20 år sedan också. Men det speciellt är att då hade Herren talat. Vi fick ett tilltal i slutet av 96 var det faktiskt, om att gå till bergsfolken. Och det handlar inte bara om Afghanistan, utan det handlar om Centralasien och handlar om Mellanöstern. Men så kom den strof som hade just om bergsfolken, och det stod i den här synen, stod det skrivet Afghanistan över det här synen där. Och så sa Herren, gå till bergsfolken, ge dem evangelium, de kommer ta emot och de tar det vidare. Och sen så har vi hänt saker här i vår egen församling bara här. Har vi några vänner från Afghanistan här som är med här? Kan du bara vinka lite med din hand här? Amen, syster. Amen. Och där borta, och där borta. Amen, underbart. Amen. Det är härliga vänner det här. Vi var på flyktingbibelskolan här i veckan och hade så otroligt roligt och härligt med de här vännerna. Det här är så fantastiskt, va? Och vi kallar oss till Afghanistan, och så kommer Afghanistan till oss då. Det som har varit omöjligt är inte omöjligt. Gud håller på att göra någonting. Så Gud har inte glömt. Det kan vara saker och ting, det är lite trögare på vissa håll och sådär. Men Gud har verkligen inte glömt folken. Och då är det så här. Men vad är det som behöver hända då? Ja, det finns ju olika saker i detta. Och en sak är att Gud söker folken, men han behöver budbärare. Och har du en bibel så kan du slå upp Jona kapitel 1. Jag ska läsa de första tre verserna där. Jona kapitel 1. Vers 1-3. Och första två orden här gillar jag. Det står bryt upp.
Och det har ju med undertiteln på min predikan att göra här. Bryt upp. Och medan du bryter upp din bibel till det här bibelstället så kan jag säga, bryta upp betyder ju inte liksom göra en liten kursändring, utan bryta upp betyder egentligen att du gör en kraftig förändring. Eller hur? Du är bofast på något, eller nomadfolk, då bor du på ett ställe och så säger ni så här, ja men nu ska vi bryta upp. Då packar man ihop hela byn och så flyttar man. Det är att bryta upp. Eller bryta upp, inte ihop. Nej, bryta upp, exakt. Och då säger Herren till Jona, bryt upp och be dig till den stora staden Nineve och predika mot den, för deras ondska har kommit upp inför mitt ansikte. Här ser vi att Gud bryr sig om Nineve, Gud bryr sig om hedna folken, han bryr sig till och med om Israels fiende i det här fallet. Men Jona bröt upp, och egentligen skulle jag säga bröt ihop här, för det var det han gjorde rent andligt. Men Jona bröt upp för att fly till Tarshish, borta från Herrens ansikte. Var ligger Tarshish? Ja, Nineve ligger nordost. Tarshish ligger rakt västerut. Det är vid golfkusten, va? Södra Spanien. Dit var han på väg. Så han kom ner till Jaffa, det som idag är Jaffa, eller Joppe i Nya Testamentet. Det är en kuststad precis söder om Tel Aviv idag. Då kom han till Jaffa och fann där ett skepp som skulle gå till Tarshish. Han betalade för resan, gick sedan ombord för att resa med dem till Tarshish, bort från Herrens ansikte. Och det här är ju ganska tragiskt. Han flyr inte bort från kallelsen, utan när han gör det flyr han faktiskt bort från Herrens ansikte. Så vad är det som händer här då? Ja, jag talade ju förut här om att bryta upp eller bryta ihop här, va? Och jag skulle säga att han verkligen bröt ihop. Han var en profet, han var en gudsman. Och någonting bara kollapsade andligt i hans liv här. Och det finns ju säkert massor med olika anledningar för detta. Men några av dem som jag bara nämna här. En sak är troligtvis, han ville inte bli tillsagd vad han skulle göra. Det är ganska typiskt, speciellt vår tids människa. Ingen ska säga till mig vad jag ska göra. Jag vill bestämma själv. Och det kan man väl göra om man då är ärlig och säger att då går jag min egen väg då. Men om jag säger att jag är kallad av Herren. Det finns, man säger på engelska, if you're called, you don't call the shots anymore. Alltså om jag är kallad, om jag följer Herren, då är det ju Herren som leder mig. Amen. Och här, Jona var inte liksom på samma liksom sida här, eller same page, va, som Herren då. Vad hände mer då? Ja, Jona ville faktiskt inte att Nineve skulle bli frälst ens. Han hade någonting emot Nineve. Och det kan man ju förstå på ett sätt. Att Israel och Assyrien, de låg i krig hela tiden här då. Men här visste tydligen Jona bättre än Gud, va? Och Jona anade att om jag går dit och predikar, då kommer ju Gud som är god. Då kommer han ändå se till att de omvänder sig. Och så kommer han inte döma dem. Och det är ju inget fel. Jag vill att Gud ska döma dem här. Kärleksfullt. Alltså han är inte evangelist, han är profet, det kan vi tillägga då. Men han var dock en gudsman och borde kunna hålla sig över detta, eller hur? Så han har främlingsfientlighet här. Han hatar assyrierna. Men det gör inte Gud. Ja, och sen vidare då. Sen kanske det är så att han gillar inte omaket. Och det är lite omak att bryta upp och flytta till Nineve. Men det är ganska mycket omak att förlisa och hamna i en valbuk också. Eller hur? Så att man ska säga så här. Om man vill komma in i ett välsignat saligt liv i Herrens kallelse, då ska man inte vara ovillig. Man ska inte vara främlingsfientlig eller likgiltig för andra. Och man ska inte vara för bekväm av sig. För det ser vi på Jona här då. Gud hade inte glömt Nineve. Men däremot hade han en motsträvig budbärare. Men sen kommer ju Jona till slut till Nineve i alla fall då. Och så predikar han. Och genom Guds nåd så bryter det igenom. Och vad säger Jona då? Wow, ja, fantastiskt, vad god du är, Gud. Alltså, trots att jag var så motsträvig. Nej, det sa han inte. Han sa, men du där visste Gud. Jag ville att du skulle döma dem och nu är de frälsta. Typiskt detta. Och så bryter han ihop. Han får, som ungdomar säger, han fick ett psykbryt där. Han sitter ute liksom utanför stan och önskade att det var ask. Moln och rök från en nedbränd stad. Och där är Herrens härlighet istället. Det är förfärligt jobbigt alltså. Så någonting var inte i ordning i Jonas liv då. Låt oss gå till nästa punkt då. Gud förbereder fältet för arbetaren. Och han förbereder arbetaren för fältet. Det här är ganska fascinerande. Och jag skulle vilja säga att det vi fick uppleva i Sovjet var ett absolut toppexempel på detta. Du hörde sången vi sjöng förut. Du sjöng med i den.
Det här var det vi andades. Total överlåtelse till Herren. Gud har planer. Vi ger allt. Vi ger järnet. Och vi säljer inte smöret och tappar pengar, utan vi säljer smöret och så ger vi dem till mission. Alltså verkligen påtagligt. Offra för att det här ska gå i fullbordan. Och samtidigt gör Gud någonting på andra sidan järnridån. Håller på att skruva ner den där järnridån så det går att komma in med evangelium. Och då inträffar två saker samtidigt. Att du har ett glödhett folk för Herren och så har du ett enormt öppet fält för evangelium. Och en väldigt bra kombination, va? Och det här ser vi om och om igen. Och vi ser det i Bibeln. Och i Apostlagärningarna 10 så ska vi läsa om en sån situation. Och där har vi Cornelius. Som då är sänd till Israel för att liksom, en del av en ockupationsstyrka. Han är romersk liksom, officerare och har liksom, kanske ett hundratal människor under sig. Va? Och där bor han då i vers 1. I Caesarea bodde en man som heter Cornelius. En officer vid den italiska vaktavdelningen. Han var from och fruktade Gud liksom alla i hans familj. Och han gav generöst med gåvor till folket och bad alltid till Gud. En dag runt nionde timmen såg han tydligt i en syn hur en Guds ängel kom in till honom och sa: Cornelius! Och han stirrade förskräckt på ängeln och frågade: vad är det, Herre? Och ängeln sa det: dina böner och dina gåvor har stigit upp och blivit ihågkomna inför Gud. Det här är ganska härligt. Gud glömmer inte. Varenda bön som den ofrälste Cornelius och varenda almosa, varje gåva han gav, de var inför Gud ständigt i åminnelse. Gud såg detta. Och genom bönerna och gåvorna så såg också Herren ett hjärta som sökte Herren. Och här famlade ju Cornelius. Han visste ju inte exakt, men han hade sett någonting i den judiska tron som han var attraherad av. Och Gud ser detta och Gud sänder en ängel till honom och talar till honom. Och nu så fortsätter han: sänd nu några män till Joppe. Det är alltså den stan därifrån Jona gjorde sin resa. Och där är Joppe. Så finns det en Simon som kallas Petrus. Och han är Jesus garvaren Simon som har ett hus vid havet. Så här är ganska intressant. Här går då Cornelius då, som söker Gud. Och har en hunger efter Gud. Men han har inte så mycket mer att gå på. Utan det är hans egen Guds hunger som driver honom. Och så kommer en ängel och, som ett gensvar till detta. Och hjälper honom ett steg vidare. Ger honom ett profetiskt ord. Och ger faktiskt väldigt konkreta så instruktioner också hur han ska gå vidare. Talar om till och med i vilket hus som Simon bor i. 3-4 mil söderut. Det är ganska häftigt faktiskt. Ja, så då skickar han ju budbärare ner dit. Och låt mig säga det här förresten. Varför, det är en del som funderar. Ja, men när ängeln nu ändå var där, varför predikar inte ängeln för Petrus eller för Cornelius? Nej, men änglar predikar inte evangelium. De sänder bud, men vi predikar evangelium. Och det här händer jättemycket i Mellanöstern idag. Bland muslimer som är väldigt andligt öppna. Och är väldigt öppna för drömmar och syner och visioner. Och då kan det komma änglar. Men förr eller senare så kommer de här personerna som får de här änglarbesökarna. Eller Jesus manifestationerna. När de behöver förr eller senare ändå komma i kontakt med kristna. Komma in i Kristi kropp för att kunna var bevarade för att kunna växa upp, få näring och vara i en ny gemenskap. Otroligt viktigt. Så är det en underbar samarbete. Vi kan inte säga, men Gud, skicka änglar till den där och predika där. Alltså, det funkar inte de bönerna. Däremot kan vi be för folken, absolut. Så Gud säger, gå och få tag på Petrus. Och samtidigt då så händer någonting då, eller dagen efter snarare, så händer någonting nere i där Simon är. Och i vers 9 så står det, nästa dag medan de ännu var på väg. Det är två tjänare och en soldat som ska komma och hämta Petrus då. Och medan de ännu var på väg och närmade sig staden gick Petrus upp på taket för att be. Det var vid sjätte timmen. Det är alltså lunch, va? 12 på dagen. Och han blev då hungrig och ville ha något att äta. Och medan man gjorde i ordning maten kom han i hänryckning. Han såg himlen öppen och hur något som liknade en stor linneduk kom ner. Och fäst i sina fyra hörn sänktes den ner till jorden. Och i den fanns jordens alla fyrfota djur och kräldjur och himlens fåglar. Och en röst kom till honom: res dig Petrus, slakta och ät. Och Petrus svarade: nej, nej herre, jag har aldrig ätit något så oheligt eller orent. Och då sa en röst för andra gången till honom: vad Gud har förklarat rent ska du inte kalla orent. Detta hände 3 gånger och sedan blev duken strax upplyft till himlen. Och där står Petrus och undrar inom sig vad synen skulle betyda.
Och då stod männen som Cornelius hade sänt ut nere vid porten. De hade frågat sig fram till Simons hus. Och nu ropade de och frågade om Simon som kallades Petrus var där som gäst. Petrus funderade fortfarande över synen när anden sa till honom: se, tre män söker dig, gå ner och följ med dem utan att tveka, för det är jag som har sänt dem. Det här är ju fantastiskt, eller hur? Och vi har upplevt liknande saker i den här församlingen. Hur det var en afghansk broder som såg den här kyrkan i en syn för 2 år sedan, tror jag det var. Och Gud ledde honom till slut. Han frågade sig fram precis så här: var finns det många som står så här och lyfter händerna och ber? Ja, det måste vara på Livets ord, säger de. Och så kommer han in här. Ja, det var ju roligt. Det är ju fantastiskt. Det här hamnar i Bibeln. Jag ska skriva in den här grejen också. Nej, det ska vi inte. Men här har vi precis samma sak händer. Det är helt otroligt. Tänk om någon har sagt det för 20 år sedan. Bara så ni vet, det kommer komma afghaner till er som ser syner av er kyrka. Och de kommer liksom leta sig ner till Stockholm och sen via där upp till Uppsala. Och sen frågar de sig folk på stan. Och så kommer de in på sitt möte och så har de ert möte. Så nu snackar vi goosebumps på goosebumps på goosebumps. Det är fantastiskt. Vad gör Petrus? Han ber. Det är väldigt bra att be, eller hur? När han ber så kommer han i hänryckning, eller han kommer i anden. Han ser en syn. Han hör en röst som förklarar synen och sen hör han en röst igen som talar om att de här som knackar på dörren, då har jag skickat dem, gå med dem. Så att nu, så Gud har redan haft en fail i jobbet tidigare med Jonas som drar till Spanien liksom. Och då tänker han att nu ska vi liksom säkra upp här. Så det bara inte, Petrus ska verkligen inte kunna misslyckas även om han anstränger sig liksom. Så när de kommer och knackar på så bjuder han in dem och sen så promenerar de då upp till Caesarea och kommer in där. Men man kan tänka att Petrus hade goda skäl till att tvivla, därför att nu står det 2 killar och en soldat här. En romersk soldat, och det var som man inte jättekompis då, judar och romerska soldater då. Petrus skulle kunna ha sagt: det känns inte bra här i hjärtat här, va? Det känns inte bra här. Ni är ju hedningar, va? Och sen dessutom så håller ni på att ockupera vårt heliga land här. Så att jag tror inte det här stämmer riktigt. Han skulle kunna ha sagt det. Nu gjorde han inte det, utan han hade funderat och fick tillräckligt många frågetecken uträtade. Men sen, jag hänger på här då. Vi hade för länge sedan, så var det ett barn som sjöng på söndagsskolan, så sa: Herren är min herde, jag fattar ingenting. Ja. Och lite så var det med Petrus här. Herren är min herde, jag fattar inte riktigt det här. Alltså det är hedningar, soldater, det här liksom orena djur och grejer. Det här väldigt nya prylar här alltså. Hoppas inte jag liksom har någon sån här pizzavision här, ätit för mycket eller något sånt här, va. Men han litar på Herren här och tror att, nej men okej. Jag vet tillräckligt mycket om Abraham kunde dra ut ett lyda i tro och dra till ett land han inte ens visste var det fanns. Och det är här. Då måste jag kunna gå 3 mil upp efter den här kusten och lita på att det är Herren som leder mig efter alla de här sakerna som händer. Så han kommer dit och sen kliver han in i dörren och så säger han ju faktiskt här till dem. Han säger att ni vet att det är förbjudet för en judisk man att umgås med eller besöka en hedning. Men Gud har visat mig att man inte ska kalla någon människa ohelig eller oren. Därför tvekade jag inte heller att komma när ni sände bud efter mig. Jag säger, du tvekar ganska länge, men det är en annan sak. Ja, så undrar jag nu av vilken orsak ni har bett mig komma. Och sen så börjar han predika evangelium för dem där. Och han börjar inse när den helige ande faller. Och han säger, wow, Gud gör ju ingen skillnad på dem och det vi upplevde på pingstdagen uppe i övre salen. Gud vill röra vid hedningarna lika väl som vid oss. Och där bröt han inte, han bröt upp först då. Och han bröt inte ihop. Och här bröt han igenom. Och han bröt igenom i Corneliehus. Det är fantastiskt alltså. Helt otroligt. Och inte bara det, utan han bröt faktiskt genom en andlig vall till hedna världen. Den stora hedna pionjären och aposteln, det var ju Saulus. Han fick ju gå in i det här lite senare, men det dröjde ett tag då. Ungefär samtidigt som Petrus upplever det här i Caesarea så är Saulus uppe i Damaskus. Och han går ju inte dit för att predika. Han har inte fått några syner om att han ska gå och predika. Han är där för att fängsla kristna och tortera och slå ihjäl dem i princip då. Och då har vi en annan ett exempel här. Hur Gud förbereder arbetaren för,
för fältet och fältet för arbeten. Och där finns det en lärjunge som heter Ananias. Och Gud säger till honom, res dig och gå till Raka gatan och fråga Judas hus efter en man som heter Saulus från Tarsus, för han ber. I en syn har han sett hur en man som heter Ananias kommer in och lägger händerna på honom så att han kan se igen. Och Ananias svarade, Herre, jag har ju hört av många hur mycket ont en mannen har gjort mot dina heliga i Jerusalem. Och nu är han här med fullmakt från översteprästerna för att gripa alla som åkallar ditt namn. Hur smart på en skala 1-10 är att jag går dit nu? Skulle det här vara en tänkbar frestelse för dig och mig också? Att tycka att nej, men jag har nog hört, ja, det är nog inte Herren det här. Ja, nej, det var väl inte jättemycket gensvar på det. Men jag tror att det skulle vara väldigt lätt att hamna där. Alltså att, kära någon, alltså han är inte klok. Alltså, han bara slår ihjäl mina syskon. Ska jag gå dit? Va? Då får man verkligen vara trygg på att det är Herren som leder honom. Och Paulus sen, eller förlåt, han kommer till Saul och han säger att, eller förlåt mig. Efter den här tvekan som han då säger till Gud, alltså att men herre Gud, det här är ju inte klokt. Då säger Gud, bara fortsätter. Gå, för han är mitt utvalda redskap. Gud diskuterar inte med Ananias, han bara fortsätter och Ananias förstår. Okej, jag hajar. Jag bara får lita på att det här är du då. Så han går dit och han säger, Saul min broder, Herren Jesus som visade sig för dig på vägen hit har sänt mig för att du ska kunna se igen och bli uppfylld av den helige ande. Genast var det som fjäll föll från hans ögon. Han fick tillbaka sin syn och han reste sig och blev döpt. Och sedan åt han och fick nya krafter. Och Paulus fortsätter sedan själv med egna ord samma historia i kapitel 22, vers 14 och framåt. Där han säger, då sade Ananias, våra fäders Gud har utvalt dig till att lära känna hans vilja. Och se den rättfärdige och höra rösten från hans mun. Du ska vara hans vittne inför alla människor och vittna om vad du har sett och hört. Och så säger han, och nu, vad väntar du på? Eller som en del översättning säger, varför tvekar du? Res dig, låt dig döpas och tvättas ren från dina synder och åkalla hans namn. Och sen lite längre fram säger han, jag ska sända dig till hedningarna långt borta. Så Gud glömmer inga folk. Men Gud behöver budbärare. Och Gud kallar på budbärare. Och är det så att det finns vissa folk som inte får budbärare, då är det inte Gud som har struntit i de här folken. Och faktum är, när vi tittar på världsvida kyrkans missionsinsatser, så ser vi att de mest nödvändiga områdena, de områden med störst behov, får minst missionärer. Därför är det ofta de lite mer besvärliga områden också då. Och så ligger lite långt borta, det är lite jobbigt, lite knöligt och svårt, va. Men Gud kallar. Gud kallade oss för 30 år sedan in i Sovjet för en historisk öppning. Och jag tror det är dags för en ny generation att sjunga den här sången, va? Och leva den här sången. Och inte istället för, utan tillsammans med. Amen. Vi är mission. Vi är födda mission. Vi är marinerade mission. Vi har, alltså, om vi gräver ner våra ben och sen om 100 år så uppstår vi, så är det missions-DNA i våra ben. Alltså, jag läste den här med Hesekiel när han sa, blås liv över de torra benen i dalen. Så talar han till, men det DNA är kvar i benen. Kommer de bara till liv så är det samma grej. Så om 100 år om du står upp så bara, det kommer en trospredikan och mission och Guds ande. Amen. Halleluja. Praise the Lord. Amen. Petrus tvekade en stund men han övervann sin tvekan. Ananias tvekade en stund men han övervann sin tvekan. Paulus övervann sin tvekan och han övervann den så grymt så han säger till romarna, med allt som är i mig så vill jag komma till er och bära frukt som bland alla andra hedna folk. Tvekan övergick och blev en brinnande vision. Jag tror att Gud vill resa upp en generation och nya skördarbetare som brinner precis på samma sätt. Och nu är det lite svårt att tala om det här i en stor församling på ett sätt, därför att egentligen så, man kan inte skjuta 100 gäss med en hagelskott, va? Och egentligen finns det två plan i detta. Jag tror att det finns du som individ här som har missionskallelse på ditt liv. Och då ska du inte göra som Jona, utan då ska du göra som Petrus. Du ska göra som Ananias, du ska göra som Paulus. Du ska bejaka detta, för det finns inget annat bättre liv för dig. Amen. Men om du nu inte är kallad att bli heltidsmissionär, så är du ändå kallad till mission. Och du är kallad att vara ljus på ditt arbete, ljus i din stad,
Och så är du med också och sänder ut de här missionerna. Så det finns två plan i detta. Och jag tillhör inte vi de som vi läste precis i början av gudstjänsten. De som går, så tillhör vi de som sänder ut. Och vi ska strax be för över 90 elever här. Det ska bli väldigt roligt att göra detta. Men innan jag gör det så bara någon minut här. Hur föds då en budbärare? Jo, till att börja med så inser jag att mitt liv tillhör inte mig själv. Det tillhör Herren. Och då blir det vad mitt liv handlar om. Jesus säger, kom följ mig så ska jag göra er till människofiskare. Amen. Och då inser vi också att vår tid på jorden handlar om missionsbefallningen. Vad gör vi när vi börjar inse att jo, vi ber och söker Herren, precis som Petrus. Vad betyder det här? Vi söker Herren. Och då börjar Gud tala till oss. Och nu kan det här komma till oss på olika sätt. Jesus, han såg folkskarorna fylldes med medlidande. Jesaja, han stod i det allra heligaste och såg Herren upphöjt på en tron. Och jag hör honom säga, vem ska vi sända? Och Jesaja säger, Herre, Herre, jag, sänd mig. Så i Guds närhet och i mötet med behoven så föds kallelsen. Då behöver vi göra upp med personlig bekvämlighet, materialism, världslighet, fruktan, främlingsfientlighet eller kanske bara ren likgiltighet. Och sen börja gå åt rätt håll. Och det är det som är så roligt med de här missionseleverna som vi skickar ut. De har börjat gå åt ett håll. Och nu kommer de åka ut på missionsresa och Gud kommer använda dem. Det ska bli otroligt spännande. Väldigt, väldigt roligt att höra hur det här kommer, alla saker de kommer få vara med om här ute då. Amen. Prisat vare Herrens namn.